Ja, då är vi tillbaka med en till piratintervju och idag har vi med oss... Ja, vi har med oss Jan-Erik Malmqvist. Så att jag står ju då på plats 13 på riksdagslistan och så står jag på kommunlistan och på regionfullmäktigelistan för Lund respektive Skåne. Så att, men där det är rimligast att komma in och där vi har legat bäst till har ju varit kommunen. Så det är väl det som är en rimlig gissning att blir man invald någonstans så är det ju Lunds kommun. Ja, piraterna är väldigt starka i Skåne, framförallt Lund vad jag förstår. Mm. Så att så att det har ju varit uppe omkring igen och gränsen är ju då, tidigare var det 2 valkretsar så är det 3%, men gränsen är ju nu 2%, så att det känns ju inte helt orimligt, utan vi får kämpa på och försöka göra en saklig argumentation. Framförallt handlar det ju om att märkas att det är fortfarande väldigt utbredd uppfattning av, oj, vilka är det här? Är ni något nytt parti? Nej, jag har funnits. Vi har suttit i EU-parlamentet. Men, så att det får jag vara. Var de flesta människor får sin information, om det bara är P3 eller om det är också är Microsoft och Facebook. Mm. Vet du hur många röster det krävs, alltså antal, just i Lund? Nej, det vet jag inte. Jag räknade lite på småkommuner att sådär 400-500 röster. Och det är inte för de allra minsta, utan då är det kanske 200 istället. Så att det borde du kunna fixa. Ja, inom småkommun. Sen skulle jag då gissa att det ligger i storleksordningen 2000-3000 röster i Lund. Men det är inte så stora mängder. Jag tror det är drygt 100 000 medborgare. Ja, 2000, det borde ju... Jag vet inte hur det har sett ut tidigare, men det borde ju definitivt kunna göras. Det är ju ett antal som är igång där nere. Ja. Vi har inte kommit in tidigare, men det var ju uppe över en. Och då är det 2 valkretsar, så den valkretsen som var mest student, det var ju nog, har jag framme, uppe på 1,4. Men då var gränsen 3. Så att vi har varit och nosat på det, men på lite avstånd. Mm. Så om du kommer in, hur kommer du att använda din tid då? Och vi säger kommunnivå. Jag brukar se Piratpartiet som ett fokusparti. Att vi har ju integriteten att makten ska vara transparent men att medborgaren inte ska vara det. Det vill säga att massövervakning är ineffektiv och det är tänkande för att man faktiskt har en rätt att inte bli övervakad. Man har en rätt till privatliv. Så att när det är frågor som rör det, när det är frågor som gäller datasäkerhet till exempel. Så vi har ju den här integritetsfrågan. Vi har att vi är ett ganska teknikbetonat parti. Vi har tekniskt kunniga personer som är med. Jag är då civilingenjör i datateknik från LTH. Och jag är ju intresserad med en del på energifrågan. Men det, och där är ju beslutet fortfarande på, med kraftverk och sånt där, så är ju beslutet fortfarande på kommunnivå, även om det arbetar på bort det. Sen är ju mycket beslut i kommunen, skulle jag säga, administration av det som kommunen sysslar med, och enskilda vårdcentraler, äldreboenden, skolor, alldeles för dyra kommunhus. Där känns det ju viktigt att minska slöseri och minska korruption och se till att man inte övervaka folk bara för att man kan. Ja, precis. Och där skulle ju då PPs devis om transparens komma väl till nytta. För i och med att bara att man liksom har insyn i vad man gör med skattepengar, så skulle det kanske göra det svårare eller lite mer pinsamt att slösa med dem. Ja, sen har jag fram med budgeten en hel liten bok, så att det är inte jättelätt att sätta sig in i. Men sen är frågan hur bra media
de medierna med stor spridning har som då ska granska det här. Så att, men det är ju viktigt för att en stat ska funka. Att det den gör, utom när det då är... jag läser en kurs i offentlighet och sekretess. Och det är ju en hel del avgöranden, inte minst i socialtjänsten som får... där det är viktigt med sekretess för de som är inblandade. Samtidigt så är det inte ovanligt att myndighetspersoner på den och andra myndigheter använder sekretess för att själva slippa granskas. Så att vi vill ju, jag tycker det är ett väldigt bra förslag att återinföra tjänstemannaansvar. Det hette ju ämbetsmannaansvar och avsattes väl för några årtionden sedan. Ja, det var på 80-talet någon gång, var jag för mig. Bra. Sen har vi den här godingen. Piratpartiet har ju ett antal kärnfrågor. Mm. Den ena svårare än den andra att liksom förklara för folk. Vilken tror du skulle vara den viktigaste av dem, men som är svårast att förklara varför det här är viktigt för en oinsatt person? Väldigt många uttrycker ju att men jag har inget att dölja, så att folk får gärna övervaka alla mina kroppsöppningar. Men att liksom integritet är viktigt för att vem som nu sa att ge mig 3-4 rader som någon har skrivit och jag ska hitta tillräckliga skäl att hänga honom. Men om man samlar in väldigt stora mängder information, de myndigheter som ska försöka sätta dit någon för sådan information kommer ju liksom inte att leta fram de goda bitarna, utan det blir ju små grejer som ryktar ut i ett sammanhang kan se skyldig ut. Så att man har ju väldigt sällan fördel av en övervakning. Det vill säga att den övervakning som behöver ske, det vill säga att när man har en konkret misstanke om ett allvarligt brott, då får ju en åklagare i hemlighet ta beslut att nu sätter vi igång övervakning av den här personen för att han eller hon är skyldig, är misstänkt för att ha gjort sig skyldig till något stort, och sen så får man då ha en övervakning och så får man utvärdera det, och så kommer man då kanske fram till att jo, men här är tillräckligt för att gå till åtal, eller så kommer man fram till att nej, här var det inte tillräckligt för att gå till åtal, och sen så är då det rimligt att man också meddelar personerna. Vi gjorde, här är åklagare beslutat att inleda övervakningen, det blev ingenting, men den del i statens lagliga verksamhet, så att beklagande, men nu blev det så här. Vi tror ändå att det här är de bästa lagarna. Jag vet inte hur mycket man ska skriva i ett sånt, men i alla fall att man är informerad. Vi har övervakat dig, det blev ingenting. Ja, precis. Det ska ju finnas en öppenhet i vad som händer, så att man, om man känner att man blivit oförrättad, ska kunna få någon upprättelse senare. Mm. Mm. Lite mer om dig själv då. Vilken pirat är du? När gick du med och vad fick dig att gå med? Jag gick väl med när Ricke var på väg ut och Tove, Anna var på väg in. Så att, jag har ju varit aktiv ganska länge, så att, men inte från den allra början, inte från den allra första början. Utan, så att det har varit en spännande resa, och vi har väl alltid varit ganska små, men vi fick ändå, vårt bästa valresultat är ju 7% i EU-valet, där vi då fick in först Christian Engström, och sen efter en omräkning och utnyttjande av antalet ledamöter också Amelia Andersdotter. Mm. Så att, och sen har det varit kvar pirater i EU-parlamentet sedan dess. Det är bra, även om det inte varit från Sverige utan från Tyskland och Tjeckien. Vi ska nog rätta till det. Men vad var det som fick dig att välja PP? Alltså jag såg att det skulle vara något integrationsmöte, och det var troligtvis någon som hade nämnt att de var aktiva, även om ingen i min dåvarande närmaste bekantskapsställt var det. Så att, jag gick dit och märkte att det var bra människor, och så blev det att jag började hålla i fikorna där och att kalla in folk och prata politik och hur man ska lösa mänskliga konflikter. Mm. Kommer du ihåg vilken exakt sakfråga det var som lockade dig?
Ja, det är ju rätten att kommunicera. Så att det egentligen, vi är ju kända för att vi är för att man ska få kopiera kända låtar och dåliga amerikanska Hollywoodfilmer. Men det vi framförallt vill och det som är viktigt är att man ska inte övervaka folk har rätt integritet, folk har rätt att kommunicera, även kryptera. Men det innebär ju då att vi kan inte avgöra om folk säger känsliga politiska saker, om de säger känsliga personliga saker eller om de överför något upphovsrättsskyddat eller om de planerar något brott. Men för att integriteten är så viktig så ska man vara väldigt restriktiv med övervakning. Ja, precis. Rätten till fildelning, det är liksom en konsekvens av ett bredare tänk. Mm. Mm. Tycker du redan, eller ja, du kan prata lite om dig själv då som ideologiskt sett. Partiet säger ju inte att de är vänster eller höger, men du kanske är någonting själv. Ja, det var en lite ledande fråga. Jag vet inte riktigt vilka uppdelningar det finns i vänstern. Men det som beskrivs som höger och som ofta nedvärderas i fråga om att det är fientligt mot utomkommande eller till och med fascistiskt. Det är ju liksom det åt det nationalistiska hållet att, och sen finns det åt det konservativa hållet att man tror att det som har funkat förut kommer att funka nu med, så därför vill man inte ha för mycket förändringar. Och det som jag tycker mig tillhör, det är liksom det liberala. Sen om jag är klassisk liberal eller om jag är socialliberal, jag svävar väl lite däremellan. Jag vill säga att grundtanken på att människor får göra vad de vill så länge de inte initierar våld mot andra människor. Så att, och samarbeten kommer då att leda till väldigt mycket bra grejer. Sen, även om det här är en bra grundregel, så kan man då behöva fixa lite saker. Och demokrati är då ett mycket dåligt system, som Churchill uttryckte det, men det är bättre än alla andra. Så att, men det förutsätter ju då att demokratin är transparent. Så att det jag tycker är viktigt med privatideologi är ju den personliga friheten, att människor ska få göra vad de vill så länge de inte stör andra, utan så länge de inte kränker andra. Stör gör man ju alltid någon, men om du förstår vad jag menar. Ja, precis. Vi kanske inte kan sälja oss till höger eller vänster eller vild ens, men vi är definitivt mer frihetliga. Mm. Nu måste jag göra en hostpaus. Så går det när man pratar för mycket. Mm. Sen var det att den här anteckningen om att du säger att svenska liberaler har glömt att pirater existerar. Kan du utveckla lite var det här kommer ifrån? Ja, det är ju lite uppstickare på dels en liberala kant. Jag vet inte om det är bra eller dåligt att nämna andra partier, men som nosar lite på liberala, konservativa och nationalistiska, om man tänker åt det senare kanske NMR som det mittensta, kanske Medborgerlig Samling som det första kanske klassiska liberala partiet. Men, och det finns ju flera YouTube-personaliteter som uttryckligen säger vara libertarianska, vilket jag tolkar i alla fall som klassiskt liberala, som Henrik Jönsson, Aron Flam etc. Och de går också igenom det politiska landskapet ungefär som jag gjorde nu, och sen så är det en stor lucka att vänta lite, Piratpartiet, vi har suttit med 2 pers i EU-parlamentet, hade 7%, vi har varit näst största av de som inte kom in. Vi har men man bor, för att man brukar säga så här, först blir man ignorerad, sen blir man förlöjligad, sen blir man bekämpad och sen vinner man. Och ibland känner jag att vi borde ha i alla fall ha kommit till stadiet att vi blir förlöjligade. Vi borde inte bli ignorerade. Så att de flesta även tycker i lite vårt politiska håll där man står upp för
mänsklig och intellektuell frihet att folk kan få kommunicera och träffas. Det är att man då tänker att ja, de hade kunnat håna oss för att för basinkomstförslaget eller liknande, men att inte nämna oss alls tycker jag är lite anmärkningsvärt. Nej, precis. Jag tycker ju definitivt att vi fyller en roll som inte andra partier riktigt har i. Så det borde vara ett utrymme för oss egentligen. Men vi antar att vi måste ta det själva. Och för att nämna en kändis till. Alexander Bard var ju till tidigare partiet, men verkar också utesluta oss i listan på nya politiska på politiska krafter att verka med. Nej, som sagt, vi får bygga något själva. Ja. Mm. Du nämnde basinkomst. Nu vet jag att det kanske inte är din hjärtefråga, men om du vill säga något snabbt om det så kan vi köra. Ja, så de flesta politiska frågor är ju min huvudfrågeställning, fungerar det? Och det har inte testats i så stora skala, men när det har testats i liten skala så har det påverkat mängden folk, hur mycket människor arbetar ganska lite. Så att jag skulle inte lämna Piratpartiet om de släppte basinkomstfrågan, men jag tror ju att basinkomst fungerar. Det vill säga att är det någon som jobbar lite mindre? Ja, om en arbetsplats blir av med de 5% som minst av allt vill vara där, så gör det kanske ganska lite skada. Har det i någon undersökning visats några som jobbar mindre på grund av basinkomsten? Ja, det är ju en del som om folk har små hemmavarande barn så jobbar de lite mindre. Det är kanske bra för barnen. Det visar i alla fall undersökningar att det är bra för barn att träffa båda sina föräldrar och att ha en relation med båda sina föräldrar. Ja. Det jag tror en stor skillnad är att idag, om jag vill starta ett företag, vilket jag gjort två gånger, så blir man av med rätten till A-kassa. Det vill säga, om man registrerar en aktiv firma, oavsett om man tjänar några pengar eller inte, har man inte längre rätt till A-kassa. Om man hade haft kvar basinkomst då, hade man kunnat med mycket större trygghet starta ett företag. Känna efter och se om det här funkar. Samtidigt är ju det basinkomstförslag som Christian Engström, som satt i EU-parlamentet, har räknat på. Det gäller ju då 100 000 om året, det vill säga 8,3 i månaden ungefär. Så det är ju inget man lever glassigt på. Men det är ju att man i alla fall har den där grundläggande tryggheten att det finns något. Man blir inte helt utan, vilket jag har erfarit som egenföretagare när då uppdraget att sluta. Så då har man plötsligt noll inkomst. Ja, precis. Jag tror inte att någon av oss ser det som något positivt att vi har ett samhälle där folk kan bli hamnlösa eller behöver svälta. Det är ju definitivt inte en person som tillför någonting då, eller har möjlighet att tillföra någonting. Nej, precis, utan grundfrågan är ju, kommer det att leda till att människor jobbar mindre? Och tyvärr har jag inte sett jättetydliga siffror, för det har inte gjorts väldigt stora undersökningar, men spontant verkar det fungera. Så att vi som vi säger i valmanifestet, vi vill göra en provförsök i större skala. Ja, det skulle vara intressant att se. Jag kommer inte ihåg exakt formulering, men att man vill. Jag tror att du har rätt. Det var större skala som var det viktiga. För att jag personligen så tror jag inte att folk efter ett år skulle tycka att det var så kul att bara ligga på soffan. Jag tror man blir väldigt rastlös efter ett tag. Ja, verkligen. Jag kommer nog fortsätta jobba efter att jag går i pension till exempel. Och jag vet, min pappa fortsatte några år. Och sen är det ju många bekanta som liksom jobbar, och så precis när de fyller 65 var det då jag vill lite upp och sluta på dagen och så liksom ta en ny fart i livet. Men det är kul att jobba när det är något fascinerande. Ja, precis. Man kan ju göra någonting som kanske inte påverkar liksom samhället i form av att du har en anställning, men du kanske har någon passion som hjälper liksom andra människor lokalt eller någonting. Sen, ja. Men det är basinkomstfrågan. Det är det som har varit, du var inne lite på innan i en fråga, vad är det som är svårast att övertyga en icke-privat om? Och det har nästan varit den. Jag blev intervjuad av Aron Flam vid något tillfälle, och det var
det var det specifikt som han uttryckligen sa att han inte höll med mig. Så att så att det är ju en, och det är ju inte den viktigaste frågan för mig, utan det som har fått mig att välja Piratpartiet är ju att jag tror på personlig frihet och intellektuell frihet och ganska stor mån av ekonomisk frihet. Så att, och två av tre är ju inte illa. Och eftersom man då tror på transparens för staten, så kommer det ju i sig att, att bli en garant för att inte skatterna blir orimligt höga, att det inte blir väldigt mycket slöseri med skattepengar, att det inte blir en väldigt utbredd korruption. Så att där tycker jag att Piratpartiet väl täcker in vad jag prioriterar. Mm. Sen den här punkten om byråkrati som vi diskuterade. Kan du dra lite igen vad du menar med det? Vad är felet med byråkratin? Lite byråkrati behövs ju, att till exempel så måste man skriva papper om man byter ägare på en tomt. Och det är väl vettigt. Om man ska starta en restaurang måste man söka tillstånd hos hälsovårdsmyndigheter. Ja, det är också vettigt. Men när det blir att så fort man startar ett företag och har intentionen av att tjäna en enda krona, så ska man registrera det och man ska anmäla sig för moms och man ska anmäla sig för F-skattebevis. Och, medan då det skulle kunna vara mycket enklare liksom, att Skatteverket säger att i det här landet så betalar man skatt om man tjänar över ett visst belopp. Och vi har ju ett grundavdrag i Sverige. Jag tror det är, ja, det varierar med inkomst. Så det är lite, ett grundavdrag borde ju bara vara ett fast belopp. Jag tror det ligger på runt 25 000 om året. Och det är ju väldigt lite med tanke på att så att den delen som liksom dras av innan man beräknar skatt. Så att, och även om man drar in så mycket på ett nystartat företag, så nu vill jag bort mig lite här, men även om man drar in så lite på ett nystartat företag, så är man skyldig att redovisa och skyldig att, och en detalj är ju att Skatteverket också ofta kräver att man året innan talar om att nu tror jag att jag kommer tjäna så här mycket. Och så beräknar man skatten på det och så betalar man in det en gång i månaden eller en gång i kvartalet. Vilket gör ju då att osäkerheten som företagare att försäljningen kan variera upp eller ner. Det gör ju det, då stiger den osäkerheten eftersom man då dessutom har ett fast belopp att betala in till Skatteverket. Det är ett problem. Ett annat problem är ju då att Skatteverket anser sig ha rätt att debitera saker utan att gå till domstol för, vilket innebär att om Skatteverket säger att man är skyldig 20 000 så är man skyldig 20 000. Sen får man då kräva tillbaka dem om man då tycker att man inte var det. Och det är ju liksom omvänd bevisbörda när man blir anklagad för något eller annat. Annars väldigt bra att den som anklagar är den som får bevisa någonting. Jag kommer inte ihåg vad vi sa under förberedelsen här, men hade PP något specifikt förslag på hur man skulle kunna göra det lättare för kanske uppstartsföretag? Vi har ju lite lösa skrivningar att hur ska man säga att små företag bör gynnas, men det är inte så mycket konkret. Jag för mig, det var i principprogrammet att det bör underlättas för dem. Och det handlar ju kanske mycket att de myndigheter man måste komma i kontakt med som ett företag, som Länsstyrelsen, Hälsovårdsnämnden, Skatteverket. Jag kommer inte ihåg vilket annat land det var, men det finns flera exempel där Skatteverket helt enkelt inte bryr sig om förrän man uppnår det som skulle vara grundavdrag. Det vill säga att om man inte tjänar någonting alls eller tjänar väldigt lite, så då behöver man inte ha någon kontakt med Skatteverket överhuvudtaget. Men sen när man då kommer upp till ett visst belopp så är man skyldig att göra det. Så att på så sätt så får Skatteverket, vad det nu heter i det landet,
in vad de ska, ungefär vad de ska i alla fall. Men det blir dels mycket mindre administration för dem, för att de slipper ha att göra med ett stort antal företag som ändå inte betalar någon skatt eller hade betalat väldigt lite. Och att det då blir lättare för de som startar företag att de kan koncentrera sig på sin verksamhet. Och sen när det börjar gå runt, och det tar ju ofta ett par år innan det börjar gå med vinst. Och att och jag tror de flesta företag som startas aldrig inte går med vinst. Så då har man ju en tid att koncentrera sig på verksamheten istället. Och jag tror det skulle göra det lättare för fler företag att starta. Så det skulle ju då vara en åtgärd mot arbetslösheten. En ganska stor åtgärd. Där tror jag det finns en nytta med basinkomstförslaget. För att, som sagt, man har då ingen inkomst alls om företaget inte ger in pengar. Idag, men hade man haft basinkomstförslaget, tror jag det hade gett en trygghet och lett till att fler hade startat företag. Det sägs ju vara ett väldigt stort steg i Sverige, och det borde det inte vara. Sen är det ett väldigt stort steg också att anställa folk, eftersom vi har en dispositiv arbetsmarknad. Indispositiv arbetsmarknadslagstiftning. Men det kan vi ta någon annan gång. Ja, absolut. Jo, det är ju viktigt det där att basinkomsten är ju den andra delen i det. Att man inte behöver gå från liksom noll till du måste ha en fungerande inkomst direkt. Den liksom ger en lite flexibilitet när man går från anställd till egenföretagare. Ja, precis. Så att men jag hoppas att du har fått en liten bild av vad jag tycker är de viktiga delarna i politiken. Sen är det ju vissa delar vi inte har berört alls. Men jag vet inte om du hade fler frågor. Men, ett par till. Om du skulle, det här, om du ska sälja in PP till en riktigt politiskt apatisk person, hur tror du att man gör det på bästa sätt? Många säger att de inte bryr sig om integritet och att har man ingenting att dölja, har man ingenting att frukta. Men som jag tror jag var inne på innan, att med tillräckligt mycket övervakning kan man alltid hitta någonting som ser lite suspekt ut, ryckt ur sitt sammanhang. Så att det här med att liksom, ha en kamera i ditt sovrum, det är ändå rätt begripligt även för någon som inte är aktiv politiskt. Det vill man kanske inte ha, även om de mest sover och snackar och gör lite annat liggande, så vill man kanske inte visa det för vem som helst. Och jag menar, man behöver ofta inte ställa så många frågor till en person för att se liksom vad upplever de som problematiskt i vardagen. Det finns det är just intensitetsfrågan jag tänker är kanske en enkel ingång, men det är nästan svårare med yttrandefriheten att förstå att ja, men bara för att jag försvarar att någon kan säga att om någon säger något helt idiotiskt. Det kända exemplet var ju när en pastor uttryckte sig väldigt negativt om homosexuella. Att ja, jag förstår hans rätt att säga det, men jag håller ju absolut inte med om vad han säger. Och de gren. Så att, men det har ju upplevt att det är svåra folk att träffa att säga att yttrandefrihet innebär inte bara att nu har du din avatar här med en katt. Liksom med bildkatt, utan yttrandefrihet handlar om att säga det som är obehagligt och det som är lite provocerande och säga det som är obekvämt och rubba folks föreställningar. Och att ändå ha en rätt att säga det och slippa riskera att bli utsatt för våld. Utan då får man ju, men då, man har ju inte någon rätt att bli oemotsagd, utan man får ju då räkna med att de som fick annorlunda också yttra sig. Vi hade ju ett replikskifte med Kristdemokraterna nu när Katarina skrev att kanske att PKU-registret där man tar genetiska prov på alla spädbarn. Kanske att det inte ska användas till mer än vad det faktiskt uttryckligen gjordes för, det vill säga undvika allvarliga genetiska sjukdomar. Nej, precis.
Det är ju ganska grundläggande demokratiska liksom, funktioner vi pratar om. De som kanske inte nödvändigtvis har en direkt liksom, impact på folks vardag. Men vi kan ju inte räkna med att vi alltid liksom, har de verktygen i händerna på en välvilligt inställd riksdag eller regering. Nej, exakt. Man vet inte vilka som kommer att bli valda till makten och ha de här till exempel övervakningsverktygen i framtiden. Ja, precis. Det är viktigt att det finns en motståndskraft även i systemet självt. Finns det något annat område som du skulle vilja ta upp, som du skulle vilja jobba med politiskt? Jag vill inte prata så mycket om, vi är ju tekniker i grunden, så att nu kanske inte har tid att ta upp exempel, jag kommer inte på något bra, men att en del politiska beslut ses ju som att verkligen inte har koll på att här inte kommer att fungera, framförallt i energiförsörjningen. Men, skolplattformen. Skolplattformen. Och det är ju många, så någonting kanske på grund av att det är relativt många programmerare i partiet, att vi har tittat på att jag just den skandalen också, hur Transportstyrelsen lagrade grejer om var våra militära fordon befann sig. Men också den här skolplattformen som är väldigt svår att använda. Men också en parallell att regionerna kör ju många olika mjukvaror, så att man måste överföra journaler och ofta skriva av grejer för hand som borde ligga i systemet. Och samtidigt så blir det ju då osäkrare att känslig patientdata riskerar att läcka. Så att mjukvaran både i skolan och sjukvården skulle ju behöva dels vara öppen mjukvara på grund av att det är myndighetsutövning, och dels på grund av att det är erfarenhetsmässigt säkrare och effektivare. Kan du ta en liten snabbis för de oinsatta? Vad är öppen mjukvara? Det är ju, eller man brukar tala om öppen källkod eller fri mjukvara. Fri mjukvara är att du kan få göra vad du vill med ett datorprogram, om det inte är brottsligt av andra skäl. Och att en del av det är ju också att man har tillgång till källkoden, det vill säga att man kan gå in och kolla precis vad programmet gör. Och det gör ju då att vem som helst kan ta sig tid att leta upp fel, att rätta buggar. Och det är ju också, det finns ju möjlighet att tjäna pengar på det vill säga till exempel open source mjukvara säljer support, de ger betalt till folk som hittar buggar i deras system. Att det finns kommersiella modeller. Alternativet är ju då att låsa in folk i program där man inte vet hur de fungerar, man vet inte vad de gör. Så det anknyter ju också till Piratpartiets frågor att om du inte vet vad ett program gör och programmet har en internetanslutning så vet man ju inte vad det skickar iväg. Men har man en fri mjukvara som därigenom har öppen källkod, så kan man ju då gå in i källkoden och kolla vad är det de faktiskt sänder iväg. Ja, okej, det kanske den inte ska göra. Då går det att uppmärksamma. Så att därför tycker vi ju att, och jag håller med om det, att skolor, vård, generellt samhällsinrättningar i möjligaste mån bör använda öppen källkod eller fri mjukvara. Piratpartiet pratar ju om något som vi kallar för svärmen. Det är ju det här att liksom fler liksom kockar, eller vad man ska säga. Det är någon sån grej att ju fler som liksom har tillgång att titta på någonting på ett system, så fler är som kan potentiellt hitta liksom fel i det. Mm. Ju fler kockar, desto mindre soppa. Ja, eller bättre. Det vet man väl inte. Ja, precis. Sen har det ju hittats, det ska inte sägas att man är immun mot buggar på något sätt. Det sägs att varje datorprogram som är större än 10 rader har minst en allvarlig bugg. Men, så att, och det är ju generellt det människor har svårast med. Människor har svårast att ändra sina uppfattningar för att man främst lägger märke till det som bekräftar det man redan vet, så kallat confirmation bias. Att det är en så oerhört kraftig tendens när man har sett det i verkligheten. Och sen så är det också att man, om man har en idé att den här att det måste vara perfekt och det ska inte finnas några undantag,
Men istället så tror jag ju att ska man skilja sanning från lögn eller så, då får man ju liksom säga att när kan jag lita på den här källan? Ja, det är ju om källan på ett aktivt sätt letar upp det som är fel i den och rättar det. Att det finns en möjlighet att hitta fel och rätta den. Och att man har hittat fel på någonting innebär ju inte att det är opolitiskt, utan att de faktiskt har en procedur för att hitta det. Sen någonstans går gränsen för att om det görs ett väldigt, väldigt allvarligt fel med någon informationskälla eller någon myndighet eller så, så kanske man får se det här borde nog designas om från början. Det här är nog inte pålitligt. Mm. Ja, nu tycker jag mig ganska generellt, men att aktivt leta efter fel, att aktivt leta efter sånt som inte stämmer överens med det man tror. Det tror jag är en bra väg för att hitta saker som fungerar och saker det är värt att prova. Ja, det stämmer ju definitivt in väl på det här med öppen och stängd källkod, för att i en stängd kod kan du ju definitivt inte ha den insynen att se fel. Du är helt beroende av den som säljer det till dig. Ja, precis. Så att jag var inne på innan att Piratpartiets frågor är lite svårgreppbara eftersom de inte har någon direkt koppling till konkreta saker. Ja, men de är alltid liksom ett steg bort. Mm. Så att, men vi har ju rätt konkreta grejer i vår vårdpolitik, i vår skolpolitik, i vår migrationspolitik. Så att, att liksom hur man kan tillämpa de principer vi har, vårt principprogram, på konkreta områden. Så det tycker jag är bra att vi har gjort väldigt mycket arbete för att få ihop politikområden senaste året. Mm. Ja, för all del, om ni vill veta mer om det så gå in och titta på principprogrammet. Mm. Så att jag känner mig ganska nöjd att jag har förhoppningsvis fått ut något både som folk håller med om och som kan se till de lite konstiga på djurskyddsfrågor. Kanske någon sista call to action, att ni har väl valstugan nere i Lund, kan jag tro nu? Ja, precis. Att vi har ju en valstuga i Lund och där vi idag fick in ström och vi fick in valsedlar. Alltså alla som ska dela ut valsedlar kan gå dit och hämta. Och så har vi då en valstuga i Malmö där vi ska ha dit lite bord och stolar och övrigt. Så den är nog igång imorgon eller övermorgon. Mm. Då titta gärna förbi. Mm. 11-18, så är det att vi har dem. Ja, precis. Ja, men då är vi klara då. Mm, tack så jättemycket. Tack för oss.